Det är fredag igen och det är en ny vinkelpanel eller fredagspanel beroende på vilken namn man vill använda så att säga. Precis. Vi sa att vi skulle kalla det för framtidspanel. Ja, just det. Men då måste vi bara prata om saker som händer i framtiden. Men det kanske är bra för att det inte hänt så mycket de senaste 2 veckorna. Nej, det har ju inte det. Kinesiskt nyår, det är väl någon slags häst vi firar i år. Trähäst. Trähäst till och med. Då försvinner alla i Kina på semester en vecka. Och eventuellt kommer de tillbaka. Och vi har hört att försvinner många från sina företag efter det här. Så det är typ så här, ah, men vi alla våra anställda är borta. Bara, vad tog de vägen då? Ja. De stannar hemma, de är med familj. Jag vet faktiskt inte, Nej. Jag har dålig koll på. Men fakta är tydligen att många inte kommer tillbaka efter att ha åkt hem för att fira det kinesiska nyåret. Precis. Och faktum är att mycket tillverkas i Kina. Typ allt. Ja. Och lite till. Vilket innebär att det har varit lite svårt att hitta nyheter de senaste 2 veckorna helt enkelt. Vi har en sån här liten infotavla bakom här som med lite siffror och sånt på. Den är ganska tom. Ja, eller inte tom precis. Är den inte, men den är mindre än vanligt. Den är lite mindre än halvfull kan vi säga. Ni vet alla detaljer nu, vi behöver inte ha någon fredagspanel. Vi kan bara... Precis. Ja, ja. Skönt. Men det är kanske lika bra vi kör igång ändå. Ja. För 2 veckor sedan pratade vi väldigt mycket om AMD Mantle och lite issues där med att få fram drivrutiner och mjukvara och så vidare. Yes. Men Mantle rullades ju ut till slut helgen efter där. Ja, dagen efter vi hade fredagspanelen så körde de med drivrutiner. Ja, men vill ni testa Mantle så har vi det ute nu, det är lördag. Alla jobbar ju på lördagar som alla vet. Så vi satte oss direkt på lördag. Nej, det gjorde vi inte. Vi satte oss däremot på måndagen, körde igång med Mantle-test och hur gick det med detta? Det gick ganska bra. Det gick faktiskt ganska bra. Ja, absolut. Det vi kan konstatera på en gång är väl att Mantle kanske inte riktigt är klart när det gäller stabilitet. För vi hade lite problem med krascher och sånt där. Men prestandamässigt så rullar det ändå på ganska bra skulle jag säga. Ja, vi mätte upp ganska fina förbättringar i flera scenarion med Mantle. Yep. Vi testade med flera olika processorer framförallt och höll oss till ett grafikkort 290X. Och det visar ju fina procentuella förbättringar helt enkelt. Alltså. Både för AMD-CPUer och för inte CPUer, alla möjliga modeller. Och framförallt då om man sänker till exempel till medelläget som blir ganska CPU-begränsat. Då fick inte processorerna springa iväg ordentligt där och skjutsa ut en jäkla massa FPS. Ja. Så det är uppenbart att Mantle gör vad det ska. Precis. Kan man säga. Sen fanns det ju vissa issues vi sprang på, bland annat frysningar, alltså att liksom, som en frame drop fast lite värre, liksom, att det bara stannade upp. Och ja, nästan en tredjedel, en halv sekund. Ja, precis, väldigt påtagliga sådana. Och det var ju lite tråkigt. Det har ju dock kommit en patch till Battlefield som kom igår, tror jag. Ja. Och den ska bland annat lösa många av de här frysningarna. Och jag har testat för lite andra grejer och jag måste säga att det har blivit betydligt mindre. Ja. Men jag kör ju annan hårdvara nu så det kan jag med det att göra också. Men det är mindre än vad det var när vi körde sist, absolut inte. Så det har gått framåt på den fronten. Det har däremot inte kommit någon ny drivrutin än utan det är fortfarande den här 14.1-betan då, som just ligger. Åtgärder den här nya patchen det här problemet med att det är dimma över... Jag vet inte faktiskt. Jag har inte tänkt på det. Nej. Jag vet inte om de gjorde det. För det är ett problem som är då med Mantle att allting... Det är lägre eller kortare avstånd man kan se. Utan kommer att dimma snabbare. Och allting liksom känns lite urtvättat. Men det ska tydligen vara en bugg i Battlefield. Enligt Johan Andersson då. Som de ska åtgärda i sin ände. Och den ska inte vara prestandapåverkande, säger han. Nej. Men jag är osäker på om de har gjort det. Inte det stod ingenting i changelogen om det. Jag tänkte att det bara var något så här. Vi fixar det när vi ändå är på. Liksom. Så. Men jag har absolut den bestämda känslan av att de här frysningarna har försvunnit en del med senaste versionen. Så det är bra. Det är väldigt fortfarande bra. Haft några skumma crasher med Mantle. Ja. Att Battlefield dör. Ja, det är bara liksom... Ja, och det gör det inte riktigt med DirectX på samma sätt. Så det känns som att det fortfarande finns någonting där som inte är helt klockrent. Nej, precis. Hmm. Ja, å andra sidan, det är fortfarande beta. Ja. Det får man ju vara väldigt tydlig med att både stödet i Battlefield och själva Mantle-rutinen är ju i sin linda. Jag satt faktiskt och spelade lite Battlefield igår med ett gäng på Mumble. Ja. Och det var väldigt blandade. En kille, vår moderator Raven CC, han kör Mantle, han var jättenöjd. Så han funkar sjukt mycket bättre, tyckte han med sitt 7970 som han kör. Ja, just det. På sin då sexkärniga AMD 502. Så han tyckte att det var högre FPS, han hade inga problem, det flöt på fint. Så satt det några andra killar och var så här, kan inte köra Mantle, det är skräp, det kraschar hela tiden. Wow. Så det verkar vara väldigt blandat beroende på vad man har för övrig hårdvara kanske, hur bra Mantle fungerar. Just det. Men det är ju lite så. Antagligen så kan ju DICE om det är bara att testa så många scenarion så jo, att säga. Exakt. Och det kommer ta ett tag
garanterat att hamra ut de här problemen som finns helt. Och det tog ett tag för DirectX med, så att säga. Så att det är inga ja, absolut. Där, det har jag haft det kommer några år på sig. Liksom. Ja. Men har man ett GCN-baserat grafikkort kan det alla vara kul att pröva på det. Det tycker men jag. Det är bara att pröva. Funkar det inte så bra är det bara att gå tillbaka till DirectX. Och ja. Funkar det bra, då kan man ja, köra med. Kan man vara glad och ja. Nöjd med det. Så det är bara att testa. Man behöver den här 14.1-drivrutinen. Yes. Man behöver ett GCN-baserat grafikkort. Det fungerar med alla GCN, även om det är den här nya generationens GCN som fungerar bäst. Alltså 290, 290X och är det 260X också? Det ska 7790. Vara en del av den 7790. Ja, ja, precis. De som har True Audio har ju även den nya GCN-versionen, som inte är en ny version, utan det är någon form av intern uppdatering. Det är lite. Den kallas ju GCN 1.1, men det är ju bara någonting som någon har hittat på för att ha ett namn på det. Det är inget som om det själva säger. Är det därför en tvåa framför i modellnamnet till andra generationens GCN? Fast det är ju inte det. Det där är lite rörigt. Ja, det är lite fishy. Det är lite rörigt med naming schemes. Ja, det är det faktiskt. Det blir rörigare kan man väl säga. Ja, det blir det. Allt eftersom här. Men så är jag tyckte det var kul att testa Mantle. Det var kul att se att det faktiskt finns nu. Det har varit så mycket snack om det, men att det faktiskt finns och snurrar i ett riktigt spel som Battlefield 4 faktiskt är. Det finns ju det här Star Swarm-demot också, men siffrorna där, till att börja med så är demot, vad ska man säga, det är inte repeterbart, utan det körs med riktig AI varje gång. Och det är jättebra för att testa en spelmotor eller ett helt system, men just för att ett grafiktest blir lite problem eftersom man får olika snittvärden mellan två körningar på samma hårdvara och samma inställningar. Exakt. Och det gör att man måste köra väldigt många gånger för att få något snitt och så. Ja. Det är lite knöligt helt enkelt, och dessutom så är det många som är lite tveksamma till de här prestandaförbättringarna som ges där, att hur relevanta de är för övriga titlar och för verkligheten, så att säga. Så vi har valt att hoppa över det och koncentrera oss på Battlefield 4 när det gäller Mantle, som faktiskt är ett etablerat spel på ett annat sätt. Ja, exakt. Så alltså, får vi se hur adoption rate blir liksom på Mantle. Det är svårt att säga än så länge, eftersom det är nytt. Pratas ju om Frostbite, alltså alla Frostbite-baserade titlar ska ju få det, och även andra aktörer har ju tänkt hoppa på, men det ska bli intressant att se. Något som däremot det har pratats om, det är ju det här med Nvidia och Intel, som vi även tog upp förra gången. Att det kommer ju ta ett bra tag innan det ens blir aktuellt. Jag tror jag sa minst ett år. Ja. Jakob tror uppåt 2 år minst innan det ens kan bli aktuellt, innan SDK är ute ordentligt och någon kan ha hunnit med och titta på det här och göra någonting. Så det är ingenting jag skulle hålla andan för i dagsläget. Nej. Vi får se. Ja, det återstår ju att se. Battlefield annars? Ja. Patch, höll jag på att säga. DLC. DLC. Second Assault. Ja, lite gamla banor. Lite ännu äldre banor. Min favoritbana, Operation Metro. Återkommer till Battlefield 4. Vilken så tur. Äntligen spelar den. Med någon form av Levolution-event också då. Säkert. Mitt förslag på Levolution-event var en stor nuke som spränger hela banan. Så när man tröttnar på skiten så går man bara och trycker på knappen. Så blir det bara svampmål och sen är det slut. Det här är ju varit och sen kan man bara byta karta liksom. Eller hur? Ja, man får gärna göra det efter en minut. För så och sen så kanske har vi någon teori som att DICE kanske har lagat Metro genom att ta bort alla gånger utom en. Så att det bara är en gång. Så att alla vet vart de ska samlas med sina granater. Så det inte bara blir så här ett springande liksom. Nej, och bara, tänk alla? Om man har två ställen att välja på. Det är ju helt jobbigt. Det är fruktansvärt jobbigt. Så ni förstår, så varken jag eller Jonas jätteförtjusta i Metro. Men Metro kommer i alla fall tillbaka i Second Assault till B4 då. Precis. Och det handlar om den 18 februari. Ja, var det så? Exakt. För premium. För premium, ja. Vilket väldigt många är, för annars får man inte prioriterad kö heller. Och det suger ju. Och sen annars var det 4 mars tror jag. Ja, för de som inte har premium. Sa de något pris? Nej, jag tror inte du har sagt det, men den gamla kostar 150 spänn tror jag, Shannon Ryzen, så jag kan tänka mig att det blir ungefär samma. Men vilka kartor är det nu då? Det är Metro, det är Gulf of Oman, det är Operation Firestorm och det är Caspian Border tror jag. Ja, precis. Och Gulf of Oman är från BF2. Den är från BF2 från början, som sen har dykt upp i BF3 också nu igen. Så det är liksom, den vandrar vidare, folk gillar den kartan i princip. Ja, jag tycker den är ganska bra. Det var även demobanan till BF2 på den gamla goda tiden. Så den har spelats väldigt, väldigt mycket. Lite som Wake till 1942. Ja, just det. Precis.
så kommer även en till DLC. Ja. Naval Strike. Yes. Som ska komma i slutet av mars, tror jag det sades då, för premiumanvändare. Det som är intressant med det här DLC-släppen, förutom att Battlefield 4 är fortfarande ett väldigt populärt spel, det är ju det här som DICE gick ut med för några månader sedan, att vi kommer inte släppa några DLC-paket innan vi har lagat spelet, så att säga. Och nu när de då börjar pusha ut de här, så får man väl ändå anta att de är nöjda med hur stabilt och hur bra Battlefield 4 fungerar. Ja, precis. Sen om man håller med om det eller inte, det är ju lite upp till var en, kan vi säga. Ja, man får väl ändå säga att det är ganska stabilt nu i DirectX. Det är ju oändligt mycket bättre än vad det var när vi testade första gångerna i oktober-november. Då var det ju krascher på krascher på krascher. Ja. Nu upplevde vi i alla fall inga krascher när det var ett Levolution-event. Till exempel som på Siege of Shanghai då, där varenda gång skyskrapan rasade så bara dumpar den antingen ut en själv eller de andra spelarna på servern liksom. Så. Nej, sånt är borta och jag kan väl inte säga att jag har haft någon crash med DirectX alls faktiskt. Nej. Jag har spelat Battlefield väldigt lite de senaste månaderna hemma, men det har inte varit något speciellt. Även den här otroligt irriterande ljudbuggen i ljudet försvinner. Ja, just det. Den har jag inte heller haft på ett tag nu. Det är så bra. Att, det har blivit bättre. Ja. Men det är fortfarande många som säger att de har problem. Ja, precis. Det går ju inte att tala för alla eftersom det finns så många olika konfar ute. Ja. Så. Men i alla fall, det kommer DLCs till Battlefield som ska bygga ut det spelet ytterligare. Exakt. Så får vi se hur det går med det, om folk är nöjda eller inte nöjda. Det återstår att se. Vi pratar om det, lanseringar, namn och så vidare. Kanske ska jag vidare på det här spåret. Det är lika bra det. AMD har rullat ut lite nya grafikkort. Ja, två stycken till och med. På samma vecka. Ganska. Fast det mest intressanta av dem är ju R7-265. Definitivt. Skulle jag säga. Ja. Båda korten som rullas ut är ju i princip rebrands av gamla kort, kan man säga. I början av veckan var det 250X. Det är bara en rebrand av ett HD7770 i princip, med lite högre klockfrekvenser. Baseras på Cape Verde XT, som är en gammal grafikkrets det också. Det ska kosta runt 900 kronor av det jag sett på nätet just nu. De säger 800 kronor, men det verkar vara mer uppåt 900 kronor. Och sen den här 7265 då, som i princip är ett glorifierat HD7850. Det är med högre klockfrekvens. Med högre klockfrekvens. Och det har ju den här, vad heter den nu? Curaçao. Det heter väl Curaçao. Curaçao Pro. Men vi behöver inte lära oss det någonsin, eftersom den är baserad då på den gamla kretsen som heter Pitcairn. Ja, precis. Ja, så det kan jag säga där istället. Ja. Så det är i princip samma grafikkort som 7850, fast med högre klockfrekvenser. Ja, exakt. Så det är inga nyheter på den fronten, om man ska säga rent kretsmässigt. Det betyder ju också att det är gamla GCN som inte har True Audio. Exakt. Och 250X var ju ingen överraskning, för den fanns ju med på roadmap sedan tidigare. Den har bara inte rullats ut på riktigt än. Medan 265 var en överraskning och egentligen bara ett svar på ett annat företags grafikkort som släpps nästa vecka. Ja. Ja. Vi får se hur det står sig där. Yes. Prestandamässigt och sen framförallt det här andra företagets grafikkort har varit mycket prat om att det ska vara väldigt energieffektivt. Just det, precis. Det ska bli intressant. Ja, det blir intressant att se hur de står sig mot varandra. Men i alla fall, R7-serien breddas, 250X och 265. Ja. Namnen börjar bli lite röriga. Ja. Eftersom det blandas gamla och nya kretsar också. Det börjar bli väldigt tätt mellan. Vi höll ju på med det här nu. Hur var det nu? Att steget från 265 upp till 270 var ganska stort. Den 260 till 265 var väldigt stort. Ja, just för det. Att 260 har så pass mycket svagare GPU än 265. Så, och det finns ju inte namnmässig möjlighet att stoppa in ett till kort där. För då skulle det 262. Det blir bara konstigt. Ja, det blir väldigt konstigt. Så det är ett ganska stort prestandaglapp där jämfört med på andra ställen i line-upen, vilket är lite märkligt. Men ja, det är lite märkligt, det är det faktiskt. Men det blir ju konstigt när man har hela den 60-serien där två stycken av Bonair GPUer och sen kommer en som har en gammal Pitcairn som egentligen är en högre division liksom, som egentligen kanske skulle varit någon form av billigare R9. Jag vet inte, det är jättekrångligt det där. Ja, det är lite AMDs nya namnschema. Jag hade lite hopp ändå, även om jag var skeptisk men hade lite hopp. Ja. Men nu känner jag att det börjar bli ganska rörigt. Och då har det nog inte funnits så länge. Nej. Men förhoppningsvis så kan vi väl reda ut det här. Men rebrands är ju allmänhet ett helvete, vare sig det står AMD eller Nvidia som gör det. Det är ett skit liksom. Det är det ju, när det bara är samma gamla grafikkretsar med ett nytt namn på. Det ger ingenting, det bara förvirrar det. Precis.
Förhoppningsvis så kommer de kunna hålla, det är runt 1200 spänn de säger, de ska kunna gå ut för, vilket troligtvis inte kommer bli, det blir 1300 i slutändan. Men annars är det ganska intressant prisklass skulle jag säga. Det räcker ändå till för ganska mycket. Ja, om man kollar på 7850 till exempel, det är ändå fortfarande ett ganska okej grafikkort. Ja, för de som inte vill spela med högsta möjliga detaljnivå, 2560 eller högre upplösning och sådär, så funkar det ändå helt okej. Precis. Men vi håller på och testar 265 lite. Vi ska, det blir ingen fullskalig recension. Det blir en liten snabbtitt på det tillsammans med ett grafikkort från en annan tillverkare. Som då ska enligt uppgift rullas ut nästa vecka. Ja. Så ni får hålla er tills dess. Men det finns andra recensioner har jag sett om man får säga så. Som man kan läsa på för den som har Google 7. Så det ska inte vara några konstigheter där. Nej. AMD till Intel. Ja. Intel-processorer. Mm. Händer inte så mycket där tydligen. Mm. Mest för att Broadwell är försenad. Ja. Ytterligare lite granna. Så nu säger de fjärde kvartalet i år för de här U- och Y-serierna, de här riktigt low-voltage-varianterna. Och resten kommer då under 2015. Så de skjuter hela ett kvartal i princip. Det låter som en så väderrapport. Ja. Och så rör sig Broadwell bort här. Ett högtryck kommer från AMD. Nej, det gör det inte. Kommer från AMD. Pusha bort Broadwell här innan vi Finland. Ja. Ja, så är det. Det blir inte så mycket Broadwell att snacka om helt enkelt. Nej, vi får ta den här fredagspanelen om ett år. Ja, precis. Då ser vi vad som har hänt där om Broadwell. Det kommer vi inte komma ihåg. Nej, det kommer vi faktiskt inte göra. Men det är en stepp ner till 14 nanometer i alla fall om Broadwell. Så ja, det blir intressant när det väl kommer. Haswell Refresh däremot. Haswell Refresh har skjutits... Hur var det nu? Framåt eller bakåt beroende på hur man ser på saker? Ja, tidigare lagd ska vi den säga. Den är tidigare lagd, precis. Det. Skulle ha kommit i maj, kommer nu i april istället. Och moderkortstillverkarna är lite, vi har fortfarande massa moderkort på lager. Vi har visserligen nya modeller på G, men lite panikslagna sådär. Så. Men Natural Refresh, som vi har sagt innan, det hörs även på namnet. Inte jättespännande. Nej. Ur entusiastsynpunkt. Det är typ, det är same som förut. Nya SKUs bara med lite högre klockfrekvenser. Ny styrkrets som ingen fortfarande riktigt vet vad den är bra för. Samma sockel. Det är viktigt att det ska komma moderkort med den. Ja, precis. Det ska komma nya. Det ska heta Z97. Det är ju ett högre tal liksom. 87, 97. Ja. Det är ungefär som att byta namn på grafikkort. Ja, men det är lite så. Det börjar bli rebrands på CPU nu också. Ja. Rebrands på moderkortskretsar. God damn it. Så är det. Det är rebrand VM i år. Det är faktiskt det. Så är det. Vidare Intel. Ja. Moderkort. Med Celeron-processorer. Ja, det här var väl det vi garvade lite åt. Var det förra veckan? Det var när det var som värst med torkan. Och helt plötsligt så pushar typ tre företag ut i princip likadana moderkort med den här J1800 CPU:n då, som är en Celeron som egentligen är en Atom Silvermont-baserad. Så desktop-varianten då av det här Baytrail tjosanejsan-grejen. Jag vet inte om det är så mycket mer än så att säga. Det tvåkärniga sådana Celeron-processorer till skillnad från många av de här surfplattorna som är fyrkärniga då. Fast de här går högre frekvens. Exakt. Det gör. Så. Men det är ju väldigt små moderkort som kommer dra sjukt lite ström. Ja, det är helt löjligt och de kostar verkligen nada. Nej. Typ 500 spänn kan man ta på dem för. Jag vet inte om det är den perfekta HTPC:n kanske. Det är många som vill ta upp den aspekten. Ja, precis. Men det kan vara den perfekta miniserver hemma eller bara... Prestanda räcker till för surfning och sånt. Man kan bygga något litet. Jag vet inte. Det kostar ingenting. Man kan, eller ingenting, ett par hundra. Ja, exakt. Man kan köpa ett, jag vet inte, golf. Ja. jag tycker det låter jättebra. Absolut. Det finns oändliga tillämpningar för ett litet mini-ETX-monokort. Jag kan inte komma på någon på rock hand. Nej, precis. Men ni kanske kan komma på dem själva. Eller jo, lite. Jag skulle kunna tänka mig att bygga om min server hemma som jag pratat om. Ja. Med ett sånt. Ja, men du snackade lite om det. Men faktiskt. Å andra sidan så fungerar det. Jag har alldeles för bra så det kommer jag inte göra. Nej, exakt. Det är inte gjort. Det här kunde liksom. Varit en idé. Ja. Men det finns, jag har sett i trådarna till de här att folk spånar idéer. Så att det finns garanterat... mer fantasi än vad vi har just nu. Ja, det är i alla fall Biostar, MSI och Gigabyte som körde ut pressreleaser på sina kort. Så sen följer väl alla andra moderkortstillverkare i världen med liknande varianter. Men de inte kommer släppa något eget eller om de har slutat med det? De verkar ju i princip ha slutat med det. Jag har inte sett någonting i alla fall. De brukar ju annars vara väldigt tidiga ute med de mini-ITX-varianter med fastlödda processorer. Alla de här är passiva också kan vara värt att nämna. Så de låter det är intressant. Så det är schysst. Man kan driva det med typ en...
inte riktigt mobilladdare, men nej, det är inte mycket i alla fall. Det var ju intressant, när vi var hos Gigabyte nu på CS så snackade ju de om just Baytrail för desktop. Och då hade de en burk färdig som var helt passiv då, och hela skalet var en stor kylflans. Så den skulle då säljas till mer typ så här government, typ sätta in i polisbilar och sånt där. Och det verkar mer som att de siktar på det med desktop-varianten då, Baytrail. För väldigt simpla sådana grejer där det inte ska finnas rörliga delar och så. Det ska bli intressant att se. Det är mycket prestanda ändå, förhållandevis mycket prestanda om man ser bara ett par år bakåt vad som fanns i samma format. Så spännande, ja. I vilket fall. Det är bra. Ja. Det behövs alltså mer sån här... Jag tror ändå att folk generellt har för mycket datorkraft till onödiga saker hemma. Så att så är det ju. Det är bra grejer. Ska vi glida vidare? Yes. Asus, som folk sa förr i tiden tills de blev tillrättalagda. Asus, låter mer klatschigt liksom. De ska enligt rykte göra någon form av Nvidia Shield-klon. Det dykt upp i någon så här benchmark-databas, lite siffror, med Tegra 4 då. Den tredje designen som är Tegra 4. Den heter Gamebox. Ja, Gamebox, väldigt nyskapande namn. Det är Game och den Box. Exakt, de liksom går ihop. Det är ju fantastiskt. Den ska ha Tegra 4 som du sa, den ska ha 2 GB RAM, 8 GB lagring. Yes. 1280x720. Ja, specifikationerna är ju extremt lika. De påminner en viss annan kil, ja. Just ja. Så återstår att se om det blir någonting av den här historien. Det känns ändå som att kil har fått ett litet uppsving, måste jag säga. Ja, kanske ihop med det här streaming. Ja, jag tror det. Precis, det har liksom hakat på lite mer på det. Men det är ju ingen som pratar om det. Nej, fortfarande. Inte det är fortfarande här, väldigt lite. Jag tror att det kanske är större i USA på något sätt. Det känns kanske som det. Ja. Shield. Gamebox. Vi glider vidare. Bara helt smooth. Ja. Samsung Galaxy S5. Avtext enligt uppgift då den 24 februari. Ja. På NBC då i Barcelona. Samsung. Det var väl inte helt otippat att det skulle komma en femte version av Galaxy. Nej. Och att det kommer att ha ännu större skärm, ja, med ännu högre upplösning, 2560x1440 pixlar. Det är många. Det är ganska många pixlar. Det är en super AMOLED-skärm på 5,25 tum. Den ska ha Snapdragon 805, som en quad-core på 2,5 GHz, eller upp till 2,5 kanske ja, det blir. Ja, beroende på. 3 GB RAM. Ja, upp från 2 på förra gången. Ja, och det var ungefär det som har läckt ut. Plus att det snackas om någon form av fingeravtrycksläsare. Det här hade ju varit en lågoddsare, ja, skulle jag säga. Ja, precis. Och att det eventuellt ska komma en modell i aluminium. Vilket vore ganska varit intressant. Bra, faktiskt. Med tanke på att folk säger ju att vissa stör sig inte på att den är plastig. Jag tyckte att Galaxy S3 jag hade var väldigt plastig. Ja, den var väldigt plastig. Den hade en baksida som var en nanomikrometer tjock. Ja, men vissa uppskattar ju det här för att det gör den lite mer flexibel och lättare. Ja, men så är det ju. Andra som jag tar hellre en lite tyngre telefon, så kanske till och med lite tjockare. För att den ska kännas bra i handen. Enligt mig, bra i handen. Det är ju väldigt subjektivt det där. Jag vet vissa som går igång på alla cylindrar när man säger att man tycker Samsung är plastig. Och det är praktiskt taget fram med baseballträt alltså. Ja, det är... Lite så är det faktiskt. Röda känslor. Just den hade batteri också på 3000 mAh. 3000? Ma. Inte vi som skulle avveckla mAh. Jag går på en kampanj där. Jo, just det. Han vill mäta saker i wattimmar istället. Ja. Vi kan göra det. Ja. Men vi får se. Ja. NVC. NVC är ju runt hörnet. Kommer säkert visas upp väldigt mycket mobiltelefoner och liknande. Och även några surfplattor. Så, ja. Plattor att surfa på. Plattor att surfa på. Vad hette det på norska nu igen? Det var någon så här bräd... Det var typ datorbräda. Ja, men det var ganska klatschigt namn då. För det sa verkligen vad det var för någonting. Samtidigt så lät det helt jättekonstigt. Jag kommer inte ihåg. Nej. Pekdator. Ja, det är lite diskussioner här på kontoret. För att det finns ju någon... Om det är Svenska Ekonomin eller om det är... Vad heter de? Datorrådet, vad fan heter de? Ja, jag har inte namnet i huvudet just nu. Ja, som då tycker att det ska heta, om det är pekdator eller pekplatta. Just det, Vi tycker surfplatta ligger bättre och kör vidare med det. Stämma oss.
Jag tycker fortfarande att pekplatta kan missförstås med en touchpad. Det tycker jag också. Men den heter styrplatta. Ja, precis. Styrplatta. Och det låter ju helt befängt det också. Vi får se men styrplatta. I framtiden vad det heter. Exakt. Just nu heter det fortsatt surfplatta hos oss i alla fall. Ja. Så är det med det. Sony säljer Vaio. Ja, bye bye. Det var ju rykten om det här. Sony går skitdåligt. De backar som satan. De organiserar om hela sin tv-verksamhet. Kickar 5000 personer. Ja, det är så här. Det är helt galet typ. Och nu säljer de alltså av hela varumärket Vaio till ett investmentföretag i Japan. Som då ska disponera det här på något sätt. Tillsammans med de anställda som jobbade på Vaio också. Bye bye. Ja, så det blir ingen mer Sony Vaio. Det blir Industrial Partners Vaio. Ja, exakt. Någonting säger att de hittar på ett annat namn. Ja, eller bara Vaio. Ja, liksom. Vaio. Man kan ju kan nog leva lite på det varumärket ändå, känns som. Vi får se, Vaio har gått upp och ner, Vaio-brandet. Ja, det har ju de. De har varit sjukt dyra alltid, kan man säga, generellt i alla fall. Och de har haft kvalitetstoppar och kvalitetsdalar. Ja. Var det Vaio P som var någon form av avlång netbook? Ja, som var just det, som var så jävla konstigt. Jag undrar om någon någonsin köpte den. Alltså. Det är tveksamt alltså. Nej, det var märkligt. Det, var det känns som att det fanns en period när Vaio också, de var så stod så högt i kurs att de började släppa modeller som egentligen inte var värda pengarna. Utan det var liksom som så här, the random generic laptop. Jag kommer ihåg att många polare köpte Vaio-datorer som kände så här bara... jag köpte den här för 3000 på Elgiganten ungefär. Nej, det var 15. Ja, man bara, just det står Vaio på den. Glömde det. Men ändå intressant att se vad som blir av. Förhoppningsvis finns det kvar i alla fall. Vi behöver ha lite aktörer på marknaden. Ja, absolut. Ändå. Så är det ju. Sälja saker, OCZ har ju gått i konkurs och sen blivit Toshiba räddat dem och sen nu så ska de ju då fokusera på vissa områden. Yep. Och där finns inte nätdelar med, därför säljer de PC Power & Cooling till Firepower. Ja, och alla vet ju vad Firepower är. Precis, för de har funnits länge, de är väl etablerade i branschen. Alltså... Det är inte ett företag som typ skapades för att köpa PC Power & Cooling. Nej, inte alls. Alltså, jag försökte verkligen komma fram till vad det här var företag. Helt omöjligt. Men det verkar som att för 2 veckor sedan existerade de inte. Nej, utan det är typ ett helt nytt bolag. Ja. Och går man in, det var typ så här, besök deras webbplats för mer information. Som redirectar till PCPowerandcooling.com. Av allt att döma så är det ett företag som har skapats bara för PCPower and Cooling. Vilket inte är dåligt i sig. Alltså. Nej, om inte. De gör bra nätdelar kommer de säkert klara sig alldeles utmärkt fristående. Ja, exakt. Och jag tror att det var väl ingen som trodde att PCPower and Cooling bara skulle gå i stöpet. De blev ju köpta av OZ 2007. Liksom, och de är ju extremt stora i USA. Både för servernätdelar och för... Det är ett starkt varumärke också. Ja, exakt. Det är ju det. Även om det inte är så jättestort i just Europa. Men de har ganska mycket kvalitetsstämpel över sig. Sedan tidigare i alla fall. Sen har OCZ kanske inte gjort så jättemycket med det varumärket. Inte lika mycket som de hade kunnat gjort i alla fall. Men det är bra i alla fall att det får leva vidare. Det är mycket OCZ har gjort som de inte borde ha gjort och tvärtom. Det är sant faktiskt. Det är väldigt sant. Men det här var i alla fall det svaret jag väntade på eftersom jag har en OZ-1-del liggandes. Vad ska du göra med den? Inte testa den, tror jag. Sparka på den? Ja, typ. Vi kan golfa med den ihop med det där moderkortet. Det kan vi definitivt göra. Bra idé. Golf. Framtidens hårdvarusport. Exakt. Just det. Microsoft har valt en ny vd. Ya! Han heter Satya Nadella. Ja. Jag tror Satya. Ja, jag vet inte hur det uttalas, men jag tycker det låter bra. Satya. Kanske. Satya eller Satya? Ja, Satya. Fast det saknas ju ett A för Satya. Jag vet inte. Någon kommer förklara det här för oss garanterat i kommentarerna som vanligt. Jag är ganska på att Nadella i efternamn i alla fall. Ja. Är han indie? Han är indie från början, va? Ja, men han har bott i USA ungefär 200 år. Ja. Eller väldigt länge i alla fall. Exakt. Han är gammal. Han har jobbat på Microsoft väldigt, väldigt länge. Yes. Han har haft hand om deras cloud-satsning och lite sånt. Ja. Han verkar trevlig. Trevlig kille helt enkelt. Ja, vi har hängt mycket. Det är därför jag vet vad han heter. Det. Så att, och han blir då Microsofts tredje vd, va? Ja, bara det är helt stört att de bara Bill haft Gates och Steve Ballmer. Det känns det lite galet. Konstigt ändå. Men så är det. Han blir den tredje. Så det är intressant att se hur mycket det här kommer påverka Microsofts framtida satsningar. Det är ju väldigt många scenarion som målas upp här. Vissa bara, men med honom som vd, då kommer de lägga ner Xbox, de kommer lägga ner all form av hårdvarusatsningar och bara koncentrera sig på Enterprise-mjukvara. Kanske. Det känns lite långsökt ändå som det ser ut just nu. Jag tror att det inte kommer hända så mycket till att börja med, utan det är ju på flera års sikt som vi säkert kommer se vad han väljer att rota runt i. Och sen hände någonting med Bill Gates också i samma veva där.
Han ska föras in som någon form av teknisk rådgivare. Ja, han ska plocka sin, han ska börja jobba, vad sa han, en tredjedel av sin tid på Microsoft, ja, tror han sa. Vilket då enligt honom är betydligt mycket mer än vad han har gjort de senaste åren. Så han ska tillbaka in i företaget och ja, hjälpa till. Ja, det är intressant. Med sin ganska tekniska expertis. Lite så oväntat steg ändå. Han har ju rört sig bort liksom. Det var mycket rykten om att han skulle lämna över posten som styrelseordförande, men ryktena gick mest ut på att han skulle göra helt gå över till att ta hand om sin Bill & Melinda Gates Foundation. Exakt. Men istället då så valde för att gå tillbaka till Microsoft och mer jobba aktivt till en viss del. Ja. Och många tycker saker om Bill Gates. Ja, många tycker väldigt illa om Bill Gates. Även om de flesta kanske är överens om att han har förbättrat sitt rykte de senaste decenniet. Ja, ja, precis. Med all den här foundationen. Ja, exakt. Vad heter det? Stiftelse heter det svenska. Han är ju en filantrop nu för tiden. Han är ju det. Ja. En rik filantrop. Ja, för han har fortfarande ganska mycket pengar trots att han ger bort väldigt mycket pengar. Alltså många Ask Me Anythings på Reddit. Eller ja, i alla fall ja, det var ganska fler, va? Två, jag tror han har kört det här är hans andra tror jag. Ja. Men det är en väldigt det var väldigt uppskattat. Jag läste igen det var extremt intressant måste jag säga. Men det blir intressant att se i alla fall. Det är för tidigt att säga hur det kommer gå för Microsoft och vad de kommer förändra, men om ett par år så vet vi det. Ja. Precis. Det var någon som hoppades på att han skulle svettas lika mycket som Steve Ballmer. han ser inte ut signum, som liksom. En Nej, han ser faktiskt väldigt sportig ut måste jag säga för att jag vet inte. För att ersätta Steve Ballmer tänkte jag säga. Som men inte var så sportig. Nej, han var inte sportig. Även om han rörde sig på sig väldigt mycket på scen. Det kanske bara var det. Ja, det kan. Också. Exakt. Han åker runt i sådana här fåtöljer som i Wall-E, du vet. De sitter bara. Och så får han. Det hade jag glömt bort faktiskt. Så välter de. Då kommer de inte upp. Ja, just det. Precis. Så det kommer folk och baxa upp dem. Ja, han ser att det där. Steve Ballmer i en fåtölj som välter. Jag ser framför mig. Jag vill se en gif på det. Det får någon faktiskt bara det. Ja, det var fixade. Oculus Rift kommer lanseras med Eve Valkyr som lanseringstitel. Ja, inte helt oväntat det heller. Nej. Känns det som. Det var det vi testade på CS. Ja, precis. CS. Och det är ju lite utvecklat med VR då i åtanke. Ja, precis. Så det blir en lanseringstitel. Ja. Spännande. Det lär dröja ett tag till. Ja. När det lanseras. Ja, det vet jag inte. Men det finns i alla fall en lanseringstitel nu med Oculus Rift. Det har varit ganska tyst om Rift faktiskt efter CS. Det har det faktiskt. Jag tror att det känns som att de jobbar nu. Nu är det bara liksom. PR-kampanj, slut, fokuskampanj, begin. Exakt. Lite så den känslan har jag fått. Och sen lagom till typ E3 så bara nu bang så ska vi visa vår nya grej. Liksom. Men det kanske är bra. Ja, det känns som det. För att för de som inte har fått chansen att testa prototyperna själva och se utvecklingen så har jag sett mycket reaktioner som är typ, ja men sluta prata om det här och bara lansera det nu då, kom igen. Ja. Men de som faktiskt har testat alla prototyper ser ju förbättringarna på ett annat sätt, tror jag. Ja, jag tror också det, precis. Eller hur man ska förklara. Ja, och ser man den evolutionen så tänker man bara så, ja, då kan jag tänka mig vänta lite till för att få det ytterligare lite bättre. Så man ser förbättringen under den perioden. Medan för många så blir det bara, de bara lanserar nya prototyper, det händer ingenting. Mm. Men tro mig på mitt ord, det har blivit enormt mycket bättre på ett år. Och jag kan absolut tänka mig vänta ett år till om det blir lika mycket bättre definitivt. Gång till, absolut. Men det ska vara intressant att se vad som händer. Definitivt. Jag har höga förhoppningar ja, verkligen. Hela Rift-konceptet. Gothenburg Games blir en spel- och datormässa i Göteborg. Ja. Och det är en ny mässa. Det är en ny mässa, inom precis. Citationstecken. De försökte ha Gothenburg Games redan 2013. Ja. Men det blev nedlagt på grund av, kommer inte ihåg exakt. Ja, det var någonting att antingen att det inte drog tillräckligt mycket folk eller så var det något bristande intresse. Jag kommer inte någonting ihåg. Var det. Det var någonting som inte. De skrev på sin Facebook-sida ett meddelande att det inte skulle bli av i alla fall. Och som jag förstått det när jag läste på för den här nyheten så var det även någonting på gång redan 2012 på något sätt. Men det pitchades för en idé i princip. Precis, som då hette något annat men så blev det övertaget då av Svenska Mässan och skjutet på till 2013 där det inte blev något och nu 2014 så berättar de att de ska ha en 2015. Ja, exakt. Så nästa år. Så är det. Och den här gången har de fått med återförsäljaren Inet på tåget. Ja, exakt. Så är det. Då ska de då använda Ines kunskaper. De har ju väldigt mycket event i sina butiker. Väldigt mycket så här e-sport-event. Och ska försöka applicera det på en mässa också.
Och då ska det även då finnas butik, man ska kunna köpa grejer till reducerade priser och allting är... Ja, exakt. Så, ja, mässa. Så även Göteborg får sin beskärda del, ja, av det. Ska vara fokus på e-sport om inte så. Ja, exakt. Det ska e-sport streamas och det ska grejas och det ska donas. Men det ska i alla fall vara i februari. Ja, precis. Då är det slutet av februari, 22-24. Jajamän. 2015 då. Kan gissa på att det är en helg 22-24. Man kan ju tro det. Ja. Och det är då Svenska mässan i Göteborg. I Göteborg. Jajamän. Var det Svenska mässan de hade DreamHack ett år? Eller? Ja, ja, det gick inte så bra. Nej. Nej, kan ju sammanfatta det. Vi var där. Ja, det var lite bristande intresse. Det var inte fullt. Nej, det var det inte. Men vi hade en spelklocka 20. Det hade vi. En jättestor banderoll hade vi. Jajamän. Vi lade nu t-shirtan med utmattor. Hade tangentbords ihopplockade tävling. Ja, just det. Precis. Ja, det var... Det var ett event. Kommer liksom inte ihåg mer i detalj. Var det böja pinna tillbaka på CPU också? Ja, det var det. Gamla AMD CPU som tror jag det var som vi böjde pinna på. Skulle man böja upp och så skulle den passa i socken. Den första som fick i den vann. Kommer inte ihåg. Någonting. Vann, priser. Ja, priser var det. Ja, garanterat priser. Men Göteborg i alla fall. Vi får se. Kanske åker dit. Kanske inte åker dit. Nej, det är svårt att säga. Det är ett tag kvar. Det är ett tag kvar. Vi kan sula på den kameran. Det är svårt att planera det nu liksom. Vidare i spel. Vi är inne i spel nu för de som inte har märkt det. Jag är ledsen, vi satt till idag. Nej, vi är dåliga på vana om sånt. Aj. Men det är lite crossover mellan spel och hårdvaror känner vi. Så. Yes. Titanfall är ute i beta. Ja. Och systemkraven är därmed ute också. Yep. Även om de kom innan. Ja. Skitsamma. Det kräver 64-bitars operativsystem. Och det är kanske det enda uppseendeväckande. Ja, allting är alltid typ så här. Jag kan spela det här på min 3-4 år gamla dator utan problem. För att grejen är att Titanfall är baserat på Source. Ja, Source. Mm. Half-Life 2. Det är en ganska gammal spelmotor. Den är uppdaterad väldigt mycket sen dess. Men i grund och botten så är det Source. Vilket gör att spelet i grund och botten bör vara väldigt lättdrivet. Ja. Om man har lite mer påkostad hårdvara. Annars har de gjort några väldiga effektförbättringar. Men det jag har sett av videos och screenshots och så ser det... Alltså jag säger inte att det ser fult ut. Men det ser inte så snyggt ut att det borde vara en jättestor utmaning för modern hårdvara. Och hålla bra framerate där. Så jag har inte testat det. Det pågår en beta. Jag har inte ens försökt få en invite. Nej, jag bara kikar på lite gameplay-videos. Det ser ganska underhållande ut. Det verkar vara generellt positiva reaktioner på betan. Folk verkar vara överraskade. Positivt överraskade. Ja, precis. Och det är alltid ett bra tecken. Ja, speciellt när folk har lite för höga förväntningar på definitivt betor. Men det som är med Titanfall är väl att det ska vara 8 spelare. Ljuger jag nu? Och sen en jäkla massa bottar. Poängen är att det ska vara ett ganska fåtal med mänskliga spelare och sen bottar då som gör att det blir någon form av single player, multiplayer, hybrid grej. Det är jag rätt säker på att det är så det. Ja. Men jag är jättedåligt insatt. Utvecklarna bakom det här är väl för detta Call of Duty folk. Vad heter de? Respawn eller något sånt där? Ja, jag förmår att det är det. Ja, de som fick kicken från Infinity Ward. Jag vet inte hur mycket Call of Duty som finns med i Titanfall. Det är jävligt mycket hundar. Nej, det här var faktiskt... Upplösningen på hundarna. Ghost utvecklades faktiskt efter de lämnades. Okay. Nej, det är ingen hund. Pre-hund. Ja. Men Titanfall i alla fall. Jag vill testa det. Jag vet bara inte riktigt var, när, hur det ska hinnas med. Ja, jag väntar nog till final där helt enkelt. Ja. Så. Men det kan nog ingenting vi kanske kommer bencha på det sättet. För det känns som att det är lite för lättdrivet för det. Men vem vet. Ja, precis. Det är svårt att säga. Vi glider vidare. Yep. Battlefield 4 DLC:n kommer upp här igen. Ja, just det. Jag flyttar ju den. Det kommer en DLC till Battlefield 4. Second Assault, 4 banor. En från BF2, rest från BF3. Operation Metro är med. Man kan spränga Metro med en knapptryckning. Det kan jag man känner inte bara att vi har pratat om det här innan. Ja, jag fick en liten déjà vu också av det hela. Vi kan stryka BF4. Vi har pratat klart om BF4. Jag spelade igår på tal om BF4. Ja. Eftersom vi inte har pratat klart. I alla fall, det var ganska kul igår. Det var det. Jag tror att jag behövde den här långa pausen som jag haft från spelet. Och komma tillbaka liksom. Mm. Jag tröttnade sjukt mycket på det. Runt jul eller strax före jul. Jag tyckte det var bara jobbigt. Men... det var ganska kul att spela igår. Men det görs otroligt mycket att sitta på Mumble och snacka med folk. Det blir mycket, mycket roligare. Ja, spela BF4 själv. Jag vill inte säga 10 minuter totalt kanske jag gjort det. Nej, det ger mig inte så mycket. Nej, förlåt. Ungefär 200 timmar vi har benchat här. Men förutom det. Spelar du Siege of Shanghai? Nej, jag lyckades skippa den. Jag spelade Silk Road kanske den heter. Jag tror det är Shining Rising-banor. Jag har jättedålig koll på dem. Ja. Jag har spelat lite. Mm. Så nu vet du det. Battlefield 4. Kul om man är många.
och prata med varandra. Det är väldigt roligt. Ja. Teamplay. Teamplay. Ja. Framtidens speltyp. Det är extra mycket sirener idag, tänk på det. Ja, det är extremt mycket sirener. Det kommer vara kommentarer, man hör sirenerna. Ja, vi känner det. På tal om Battlefield 4, berättade jag att jag spelade det i singleplay ganska länge, alltså ganska många timmar. Det verkar ju jättedumt. Ja, det var, jag fick någon form av bra idé att jag skulle göra det. För att det är alltid kul att pröva. Jag gillar ju singleplayer-spel, men på senare år har singleplayer-spel i den här genren, Call of Duty, Battlefield, kanske inte har varit... Tryck E. Ja, precis. Mm. Väldigt mycket quick time event. Inte fullt lika mycket ändå i Battlefield 4 singleplayen. Nu hör du. Men... Ja. Det är inte så bra. Det är inte så bra. Nej, så gillar inte det. Det är så sönderskriptat att jag typ dör. Mycket typ så här... Man står på stället, det står en gubbe typ och gör ingenting. Och så går man till ett ställe och börjar röra på sig. Ja, men det är mycket så. Det är jättemonotont. Är det mycket så här filmiska effekt? Alltså att det, ja, det känns som att det vara är mycket filmiska effekter. Pearl Harbor, alltså filmen då. Ja, det är mer som en lång cutscene som du spelar. Känns det som. Okay. Vilket, visst... Fast då ska ju storyn vara bra också. Ja, fast den är inte så jävla bra den heller. Alltså. Jag kommer antagligen inte spela Battlefield 4. Nej. Jag hade någon Twitter-grej om det där med Johan Andersson. Ja, precis. Typ så jag vill spela någonting i single player. Han jämförde det på något sätt med Telltale-spel. Och jag bara tog det som att han var ironisk. Lite självironi så där. Men någon annan bara kom och sa att nej, men han var nog seriös. Jag bara, not sure. Tänk inte mer på det. Lite så bara. Men det är jävligt snyggt. Det måste jag ändå säga. De har fått till looken i singleplayer extremt bra. Men det kan jag tänka mig. Jag tror att det kan vara intressant att spela rent grafik. Alltså, ja, det är bara liksom... Och framförallt då får du hitta någon bra bench-scen när vi äntligen ska börja rulla B4 i testriggarna ordentligt. Men som singleplayer-upplevelse... Nu har jag inte testat det, men om man ser BF3 och ser, så det är inte absolut inte min typ. Nej. Nej. Nej, det är verkligen inte. Det är inte en rolig upplevelse. Jag skulle kunna tänka mig att titta på någon som spelar igenom det i princip. Bara för att se liksom vad... Du var ju Bonnie Tyler. Ja, det var väl en ganska bra början på spelet. Det var ju ballt och sen så gick det ut för därifrån. Har du spelat något annat? Ja, förra fredagen pratade jag om Broken Age. Direkt när jag kom hem den fredagen så laddade jag ner Broken Age. Köpte det först givetvis. Jag piratkopierade det inte så att någon inte missförstår mig. Och sen spelade jag igen det på 3 timmar. Var det bra? Ja, jättebra. Var det för kort? Ja, jätteför kort. Borde du ha väntat på del 2? Mm, det borde jag ha gjort. Ja. Så nu ska jag bara vänta till slutet av året så kommer del 2 sen. Det är ju bra. Ja. Men jag kan definitivt rekommendera det. Verkligen. Det är inte alls särskilt dyrt om man får del 2 då när det kommer ut. Så ja, det är rekommenderat till folk som gillar äventyrsspel. Och gillar alltså LucasArts-humorn kan man säga. Mm. För det är verkligen den typen av spel. Jag tycker det är jävligt snyggt också. Det är väldigt speciellt. Jag plöjde ner oändliga timmar i Day After Tentacle på den gamla goda tiden. Väldigt svårt spel. Väldigt, väldigt roligt spel. Exakt. Ja, jag älskar Day After Tentacle. Jag tror att det finns ju någon form av ny version av det som fungerade ända fram till Windows 7 vet jag i alla fall. Mm, de gjorde någon form av remake på ingen det. Ingen aning om eller att det körs i någon form av anpassad, skal. Ja, jag tror de kör i någon form av. Men jag vet inte om det fungerar under Windows 8, men det borde det väl vara. För grejen var att de släppte ju många LucasArts-spel på Steam. Mm. Som de i sin tur körde igenom någon form av DOS-box frontend. Vilket var typ det dummaste man kunde göra. För du kan köra genom Scam VM och få typ 1000 gånger bättre resultat. Så jättekonstigt beslut egentligen. Ja. Scam VM är open source liksom, så de hade kunnat implementera det snyggare på det sättet. Det minns jag verkligen inte om det var den versionen. Jag vet... Jag har det någonstans hemma också där det ligger. Fast den versionen går antagligen inte att få igång överhuvudtaget. Det är svårt det där. Det är riktigt, riktigt gamla spel. Alltså någon borde kunna göra om hela Dotty-typ Flash egentligen. Ja, ja, precis. Absolut. Så. Men jag spelar väldigt ofta igenom de här gamla LucasArts-spelen. Mm. De funkar ju verkligen klockrent genom Scam VM. Och den är portad i typ allt. Du kan spela det på typ din Pebble ungefär. Det är så här. Ja, bara dutt, jättebra. Ja. Jag ska spela det, men eftersom du nu har beklagat dig över att du bara var en del så kommer jag ju vänta nu givetvis till Broken Age del 2 kommer. Ja, exakt. Ungefär som att jag inte borde ha spelat Walking Dead innan hela allting var klart. Liksom, för nu är säsong 2 så ska man beta igenom. Ah, fan. Du har ju något hatar att göra med episodsystem. Alltså. Hatar. Hatar. Ja, som Half-Life ungefär. Ja.
Episod 2 kommer typ så här 8 år efter episod 1. Och... ja, men alla väntar på episod 3. Ja, sen kommer det komma. När som helst. Japp. När som helst. Vilken har som helst. Spelat något annat? Ja, Far Cry 3 Blood Dragon har jag spelat. Jävligt speciellt spel alltså. Extremt konstigt spel. Okay. Men ganska underhållande. Samtidigt tycker jag faktiskt inte gameplayet är så jävla bra i det som många säger. I just Blood Dragon. Jag tycker Far Cry 3 var bättre faktiskt. Man skjuter ner drakar och fångar hjärtan på något ja, sätt. Ja, precis. Det är fått för mig. Det är ju jättebra liksom så här, vinkning till 80-talets skitdåliga actionserier och filmer. Men ja, det är ungefär det det är också. Så om man tycker det är kul med den typen av humor så är det ju helt otroligt. Det är det, definitivt. Det är ju Michael Biehn som är rösten. Han som är med i Terminator 1. Oh yeah. Bland annat. Så, ja, nej, men det är helt rätt liksom. Ja, vad är det? Jag spelar Eve. Eve? Du och Jakob. Jag och Jakob, båda två har en före detta Eve-karriär för många år sedan nu. Min för lite fler år sedan än Jakob. Jag sitter och berättar om allt som inte fanns när jag spelade Eve och han skrattar. Och sen så när båda två nu börjar så inser vi mycket som nytt jämfört med när han spelade sist vid typ 4 år sedan. När jag spelade sist på riktigt var kanske 7-8 år sedan, någonting. I alla fall, nu är det ännu mer nytt så nu har ingen av oss någon susning om vad vi håller på med. Det är jättejobbigt. Ja, jag kan tänka mig det. Och det kommer ta så mycket tid att förstå hur det hela spelet fungerar nu för tiden. Och då jag bara känner att det här är inte bra alltså. Det är inte bra. Nej, och speciellt inte för Jakob som har typ varit beroende av ja, det här spelet. Ja, han spelat så riktigt tragiskt beroende av det här spelet. Det var enklare på min tid, ja, det måste det, jag alltså. Säga. Ja. Det fanns färre skepp, det var mer strömlinjeformat. När jag började spela var de första, största skeppen som fanns, det var battleships. De är jättesmå nu. De är jättesmå jämfört med allt annat skrot. Ja, Eve-nördaren inser nog att det var ett tag sedan. Och Tech 2 kom under tiden jag spelade. Det är också väldigt länge sedan det introducerades. Tech 2? Tech 2. Det är lite bättre version av en massa prylar. Aha, okej. Okay. Det introducerades under tiden jag spelade. Ja, nej, det är konstigt. Jag känner inte igen mig. De har gjort om interface, UI, allting är annorlunda. Det dör hela tiden. För att jag har ingen aning om vad jag håller på med. Så det kommer nog gå bra där, känner jag. Ja. Mm, framtiden. Och det var det här jättestora slaget då som återtände intresset lite grann. Ja, precis. Som jag har hört mycket snack om. Det finns en jättebra artikel på Giant Bomb. Ja, det gör den faktiskt. Den är väl rekommenderad att läsa. Vi kan länka den på något sätt. Ja, det kan vi definitivt göra. Där de går igenom det här slaget då, som gjorde av med sjuka mängder material. Jag har lite svårt för sådana fleet battles. På den tiden jag spelade, gamla goda, då jävla. Nej, men då kraschar ju servern bara när man skulle ha fleet battle. Nu för tiden så drar de ner gameplay till 10% av hastigheten för att alla beräkningar ska hinna med. Vilket gör att det tar så in i helvete lång tid och köra de här långa slagen. Är det här bättre för då bara dog skiten. Ja, exakt. Bara, klart. Det är löst. Ja. Ja, det var tydligen rejält drag där. Ja, så några lite fick screenshots fett med spö. Ja, jävligt, jävligt hårt fett med spö. Men i alla fall har jag spelat några timmar. Tränat skills, tar sjukt lång tid. Det låter som ett MMO. Det gör det. Ja. Det är jättekul alltså. Jag spelade enormt mycket och jag hade enormt roligt. Jag har inte haft så roligt med ett enskilt spel som jag hade med Eve, med allt runt omkring och så. Men det tar väldigt mycket tid. Det är svårt att casual spela Eve. Ja, jag kan tänka mig det. Det är väldigt verkligen tillgängna liksom, stora delar av sin fritid. Till så att vi får se hur det går. Jag ska spela en månad nu och sen så... Nej, jag tror inte kanske det blir någon fortsättning. Men vi får se lite. Eve i alla fall. Eve. Framtiden. Eve. Kanske. Eve. Heter den online fortfarande? Kanske? Jag vet inte. Jag vet inte. Eller så heter det bara Eve. Eve. CCP. Island. Vi boostar deras BNP. Ja, exakt. Alla. Nej, sen har jag spelat lite Skyrim igen faktiskt också. Ja. Det blir några gånger om året. Kommer tillbaka lite. Och... ja. Jag var inte jätteförtjust i den senaste expansionen. Jag kommer inte ens ihåg vad den hette. Så när man fick ön. Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag köpte alla expansioner till slut nu. Ja. Jag har ju fortfarande inte spelat Skyrim sedan det kom ut.
Om någon har köpt alla expansioner. Jag vet inte. Jag har en idé att jag ska spela igen. Jag kommer inte ihåg namnen på det dock. Vad är det? 2-3 expansioner som har kommit ut? Ja, det har kommit ut. Fast många av dem är ju så här feature-expansioner. Ja, just det, precis. Men nu tillkom det ju någon så här... Ja, samma ö som var med i, var det Morrowind, va? Ja, just det. Så var det. Ja. Namn, helt inte helt lätt. Nej. Men jag vet inte, jag fastnade aldrig i den expansionen riktigt. Jag tyckte de var bra i början, men sen, nej. Så nu springer jag mest runt, kör sidouppdrag. Ja. Ja, döda folk. Hitta alldeles för lätta fiender. Ja, om jag minns rätt, jag antar att Skyrim fungerar som Oblivion, va? Att när du första gången du hittar någonting, en grotta eller något, och låses leveln på grottan till den leveln du har just nu. Ja, det var väl något sånt, var det inte det? Och det var det de moddade många sen. Ja, jag bor verkligen modda där. För jag hade någon spree i början av Skyrim, så jag besökt väldigt stor del. Även om jag bara gick in, insåg det här, orkar inte med nu och gick ut igen. Men så, så är typ leveln låst för den grottan. Så att när jag går in där nu, då liksom... Alltså, folk, det bara dör grejer. Det är liksom... Så, men det ska ju gå att modda det där. Det ska inte vara några problem egentligen. Annars får jag börja om. Ja, precis. Det har man gjort förr. Ja, det händer. Ja, det var det. Jag är klar. Testlabbet. Ja, precis. Testat Be Quiet Dark Rock Pro 3. Ja, det var ju några som såg den under andra... Föregående fredagsplanen stod det här bakom. Vinkelpanelen. Exakt, så de kunde gissa sig till att det var någonting på G där. Mm. Och det var det ju. Den, ja, tycker den är en bra produkt. Den har vissa som drar ner den, till exempel att den är alldeles för dyr, tycker jag. Jämfört med prestandan och så. Monteringsanordningen, jag vet att det finns anledningar, det står även i recensionen, till att den ser ut som den gör. För Be Quiet vill ha sin solida aluminiumplatta i toppen. Men jag tycker inte det är en bra monteringsanordning för det. Nej. Den är bättre än vad den var innan, men den är fortfarande inte bra. Alltså. Nej, den är ju krånglig och väldigt omständig. Så... Jag skulle hellre se en annan lösning. Och jag har ingen bättre lösning på raka arm om de vill ha kvar den här plattan. Men, en lösning, har de bara platta kan de inte liksom göra något om. Ska man ha hål under? Så man kan... Jag vet inte. Någonting i alla fall. För det, jag gillar inte monteringen. Så nej. Enkelt är det bara. Så det är väl det som, och sen prestandamässigt så är den extremt tyst, kylaren. Och det är ju det som är den stora parollen för den också. Speciellt när du kör fläktarna med PWM så maxar de ur på ett förhållandevis lågt varvtal. Kör man dem på 12 volt så går de mycket, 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 mycket högre. Ja. Och låter mycket, mycket mer också. Just det. Men den är byggd för att vara väldigt tyst. Och är det man är ute efter, att den ska vara tyst i alla situationer, så är det absolut en bra kylare. Ja. Den är väldigt välbyggd, den är snygg. Oh, men ja, priset och monteringen är väl det som jag tycker är... Som drar ner lite. Ja, på, ja, det tycker jag. Men det är väl generellt med Be Quiet produkter, de är lite för dyra i Sverige. Ja, det är synd faktiskt. För det känns som att om man kollar i många andra länder, speciellt då hemlandet Tyskland, så ligger de ganska mycket lägre faktiskt. Mm. Så någonstans på vägen hit, från ett land som också ligger i EU, så blir det dyrare. Det är synd. Det är faktiskt, de skulle verkligen tjäna på att sänka priset. Ja, någon hundralapp i princip på alla produkter de säljer. Så. Du har testat chassi. Ja, Lian Lis PCV358. Som är ett lite speciellt mikro-ATX-chassi för att det har som en motorhuv. Där man kan vika ner frampanelen och toppen på det för att komma åt lite lättare. Och det är ju ganska ballt. Lian Lis har ju lite så här roliga lösningar som Silverstone har ibland. Problemet är att de ofta, som Silverstone också, hittar på så här konstiga grejer på insidan som inte alls makes sense, typ hur ventilationen inte alls funkar i det här chassit på ett vettigt sätt. Typ att det var någon som skrev i tråden typ så, men det märks ju att det här chassit är byggt som en NAS. Så bara, jo, men då ska du inte marknadsföra det som ett gaming-chassi där du har plats för så här långa grafikkort och vattenkylning liksom. Annars hade du kunnat få ett annat betyg, men då hade jag troligtvis inte tagit in det heller. Det var det som var coolt, att det går in ett högprestandssystem i det. Så det blev ingen award den här gången, tyvärr. Ingen ser det. Jag vill ingen se det. Men det kommer säkert någon ny modell baserad på det här huvudkonceptet då. De har redan någon mini-ITX-modell ute nu där man kan fälla ner allting. Det är ju skitsmidigt. Jag tror faktiskt att det är... De ska gå på Cebit och visa upp massa grejer. De ska till Cebit och visa upp massa grejer. De visar faktiskt upp två stycken nya mini-tower-chassin där som ser lovande ut för en gångs skull. De är inte baserade på någon så här jättegammal stomme. Det känns bra liksom.
Annars har jag hört att man kan ta ett chassi. Sen kan man sätta fast ett annat chassi på typ underkylen. Ja, precis. Så har man ett nytt chassi. Det kommer framöver. Framtiden. Det blir bara så coolt. Ja. That was that med Leni. Kommer mer Leni-chassi framöver nu. Jag har sagt lite grafikkort också. Ja. 780 Ti. Från PNY, MSI och Zotac. Yep. Inga konstigheter där. Det är 780 Ti från tredje part. Vi har kört med våran svit och vi har plockat ut klockfrekvenser till höger och vänster. Jajamän. Och testat och lyssnat och pulat med. Fortsatt väldigt imponerade av MSI's gaming-koncept och deras Twin Frozer 4 Advanced. Ja. Kylare. Tyst. Hålla temperaturen nere. De har lyckats bra med den. Det var en bra avvägning mellan ljudnivå och temperatur. Ja. De har insett efter många år att det ger ingenting att hålla grafikkortet på 50 grader om det låter som en orkan. Nej, exakt. Det ger verkligen ingenting. Det är faktiskt kul för de har verkligen lyssnat. För det var en period när vi sa, varför har ni så jävla aggressiv fläckkurva? Och sen så bara, ja. Nej, det har vi inte det längre. Ja, men det är bra, det är inte bara vi som sa det. Nej, det var allmän, det var en allmän konsensus som bara, liksom. Fast det var oss de lyssnade på. Ja, det var oss. Of course. Nej, men väldigt trevligt kort. Vi kikade även på PNYs modell. Ja. Som det egentligen inte är något fel på. Det är bara det att den är inte bättre än de andra heller. Nej. På något sätt. Den är, samtidigt som den är större, den kostar jättemycket rekommenderat pris. Den presterar inte lika bra som MSI-kortet. Nej. Och tillgängligheten i Sverige är typ inte. Nej. Jag har mejlat jättemycket med PNYs PR-representanter och de har sagt gång på gång, men den kommer i butik, den kommer finnas i butik senast idag, senast imorgon, senast i helgen. Den har inte dykt upp under hela tiden under jag testade kortet. Så till slut så var det bara att skriva som det var recensioner, ingen aning om vad det här kommer kosta eller när det kommer, för att tillgänglighet, nej. Nej, och ett varningstecken var ju redan där att den inte fanns på deras webbplats. Nej. Modellen fanns liksom inte. Vilket är, och googlar man på just modellnumret så är det typ, det finns inte. Nej. Så det är väldigt konstig lansering från PNYs sida. Sist men inte minst då, Zotac. Ja. Inget fel på det här kortet. Det är ett bra kort. Ja. Det enda problemet med det egentligen är väl att det presterar sämre och kostar mer än MSI-modellen. Men det är ju sånt som kanske ses i framtiden, i alla fall prisdelen då. Så den som är gemensamt för alla de här tre är att de är baserade på 780 referenskretskortet, vilket ställer vissa begränsningar då. Så det ska väl få se framöver om vi plockar in 780 med eget kretskort. Men vi har kört väldigt mycket grafikkort nu. Vi har ytterligare en GPU-artikel på gång, men efter det kommer antagligen bli en paus och koncentreras på lite annat. Vi vet bland annat att det finns mycket kaviarönskemål som vi ska försöka ta tag i. Ja. Och sen kommer det även lite annat som vi behöver kika på. Men några grafikkort till kommer det bli. Så får vi se sen. Något som är intressant att nämna runt det här är ju just CoilWine med. Ja, det exakt. Är mycket diskussion runt CoilWines vara och inte vara. Det som är för de här korten är att det är ganska lågt. Och vi vet ju av erfarenhet att det varierar mellan olika. Det räcker med att vi i princip flyttar det mellan två system här som olika nätdelar. Så varierar CoilWine lite också. Det är väldigt, väldigt svårt att. Jag vet inte om man ska säga. Man hör skillnad på ett CoilWine som alltid är där och ett som försvinner. Ja, men visst är det så. Ja, men jag hänger med definitivt. Ja. För det är en skillnad i alltså, sättet. Alltså 7990. Ja. Det CoilWine-et som är från det kortet, det är typ, det är i kortet. Ja, det vet alltså man liksom att det finns där. Det liksom låter på ett annat sätt. Jag vet inte. Tror inte jag ska diskutera det här mer för att jag känner att jag inte riktigt kan förklara vad jag menar. Men CoilWine är i alla fall ett problem med alla de här tre korten. Det finns där även om det är på en så låg nivå att jag menar att står du utanför ett chassi så hör du inte om du inte verkligen lyssnar efter det. Men det är ändå värt att tänka på. Det är någonting som är 780T i referensbrädan, just det. Den gör så lite. I alla fall i de system vi har här. Sen vet jag också att det finns de som inte har problem alls. Och det varierar vad man kör med för annan hårdvara också. Exakt. Så enkelt är det. Speciellt nätdel verkar spela Ja, det verkar spela ganska stor roll. Så är det med. CoilWine. Asus Laptops. Mm. Jakob. Zenbook. Mm. Han har testat UX302, LA och LG. Ja. Vilken var vilken nu då? LG var väl den med diskret grafikkrets, så att säga. Mm. Och LA, båda de här är i princip uppföljare eller någon form av andlig uppföljare till UX32A och UX32VD då. Där A inte hade en diskret grafikkrets och VD hade det.
Och det är våra jobblaptops, VD-varianterna. Jättemånga som köpte på forumet. De presterar ju väldigt bra till vad de kostade. Men de hade lite problem också med dels att den här styrplattan var lös på många modeller. På min. Jag har också gjort så många av er. Lagt någonting mellan batteriet och pekplattan, styrplattan heter det faktiskt. Och det funkade så där faktiskt. För nu kan jag typ inte klicka med den längre. Nu, när jag lånade din laptop någon dag, jag bara, fan. Det trycker man ens på den här, det går inte. Jag hade tur med min pekplatta. Ja. För jag... Den funkar perfekt. Den glappar inte. Den gör vad den ska. Man kan trycka knapparna. Den känns distinkt och fin. Däremot så är hela min ram på laptopen typ helt intryckt. För jag typ har blåst på den. Det är sjukt mjuk metall i kanterna. Jag har verkligen inte stött i den hårt. Nej. Jag kommer inte ihåg tillfället nu, men jag kommer ihåg tillfället innan när jag faktiskt stött i den. Och det var så här, pff, och den bara pff, det var helt... Så, ja. Ja, jag har också en jättestor buckla bara rakt in på sidan. Okej, okay, jag har typ inte rört den. Det är väldigt konstigt. Alltså, det var UX32 VD, väldigt mycket laptop för pengarna. Men det gick ju ut över andra saker. Ja, byggkvaliteten, det var mekanisk hårddisk i och så vidare. Och så vidare. Men det är inte det vi ska prata om. Nej, vi ska prata om de här nya modellerna. Ja. Som ändå verkar ganska... Som ett litet steg upp, får man ändå lov att säga. Batteritiden var ju inte jättebra på UX32 VD. Nej. Det var också en sak vi måste upp. Men det har de ju bättre på ordentligt då till de här nya modellerna. Så... ja, en var ju lite bättre än den andra, enligt Jakob, och det var ju den med diskret grafikkrets då. Jakob menar väl att man ska inte lansera en dator år 2014 med mekanisk hårddisk. Nej, det var mycket där det handlade om. Point. Speciellt inte när den kostar, alltså i den här prisklassen då givetvis. Ja. Så det var så mycket det som han sågade den här modellen på. Så enkelt är det. Ja, det tycker jag är en fair point faktiskt. Ja, men om det den tycker är jag så pass dyr att 10 000 plus, då ska det 1000 sitta en SSD där. Det tycker jag det faktiskt. Det känns lite konstigt faktiskt, måste jag säga. Men det är den som har kört sig igenom. Ja, exakt. I testlabbet. Och mer blir det som vanligt. Mm. Ja. Vi var ju faktiskt borta måndag och tisdag med. Ja, precis. Vi åkte till Sandefjord i Norge. Där Komplett har sitt huvudlager. Mm. Och PC-byggarverksamhet också. Så vi åkte dit för att göra ett litet reportage om vad de håller på med där. Det kommer upp under nästa vecka. Mycket video som ska klippas. Jajamän. Det ska göras voiceovers. Ja. Ja. Inte voiceovers på norrmännen då. Vore ju ja, precis. Utan voiceovers typ på... Aha, här har vi Ole. Ole var trevlig. Ja, extremt trevlig. Och Kim. Ja, precis. Trevlig. Och de pratade ju faktiskt norska som är väldigt, väldigt lätt förstådd. Ja, måste säga. Vi hade en diskussion om det här. Det var någon i forumet som blev lite upprörd för att någon representant svarade på ett annat nordiskt språk som inte var svenska, någon företagsrepresentant. Och då diskuterade vi det här fånigt. Det är alltså, just norska framförallt kan jag tänka mig folk i södra Norge. Jag har ju inga problem att förstå. Nej, det är extremt lätt förstått. Det är det ju. Det jag har inga problem att läsa det heller egentligen. Så länge man inte tittar på både norska och danska. Så länge man inte tittar på enskilda ord. Och funderar på ja, vad betyder liksom just det här in. Bara man liksom skummar över. Då, blir då som förstår att... man vad det står, skulle jag säga. Precis. Men, sen finns det ju dialekter överallt. Det finns dialekter i Sverige också som jag inte förstår. Jag förstår ju knappt vad Rasmus på Gigabyte. Nej, exakt. Så jag menar, det är inga konstigheter. Vi pratar ju ändå samma språk. Så nu blir Rasmus ledsen. Nu är jag ledsen i ögat. Skicka brevbomber. Nej, men Norge. Det var väldigt trevligt. Ja, kul att se. Jätteintressant besök verkligen. Speciellt om man är lite nördig på typ så här logistiksystem och... Det är mycket logistik. Ja, mycket logistik och väldigt välfungerande logistik. Ja, det skickas ju ett antal paket härifrån om dagen. Ja. Liksom. Så. Men det kommer en video på detta. Ja. Så fort du har gjort din magi. Jajamän. Vi har gjort våra inspelningar till den också. Precis. Det blir som Discovery Channel alltihop. How it works. Ja. How it's made. Eller how it's made heter det kanske. Eller How Stuff Works finns något som heter. Ja, jag tror att det är den amerikanska titeln. Ja. De har ju en amerikansk speaker för en amerikansk Discovery. Och sen en har de inte det till... Mythbusters också, en speaker i USA. Det är skitkonstigt att se Mythbusters på den amerikanska versionen. För jag för mig att det är en tjej, i alla fall i de första säsongerna, som pratade amerikansk tjej då. Men alltså jag gillar ju den brittiska killen i den är det den brittiska som vi får se här? Ja, okay. Precis. Och det är ju då de facto den riktiga Mythbusters enligt mig. Ja. Men andra skulle ju då säga att det är den amerikanska, som jag inte alls tycker är lika... Klatschig. Vad var det mer för serie? Jo, det har vi pratat om innan någon gång, tror jag. Planet Earth. Ja, just det. Har ju, vad heter hon? Sigourney Weaver, va? Precis. Ja. I USA. Och det är rätt stört att de inte kan ha Attenborough i USA också. Ja. Men,
Inte för att jag ska racka ner på Sigourney Weaver. Jag tror jag har sett några sektioner där också. Det låter faktiskt ganska bra, men Attenborough är special. Inte. Speciell man. Ah, det... Ja, men reportagen komplett kommer någon dag. Ja, så är det med det. Kommer även lite tester på ett grafikkort. Från ett annat företag. Som inte har det. Nej, exakt. Och även då 265. Ja, precis. Så är det med det. Ja. Jag känner att vi börjar närma oss någon form av final. Ja, jag tror att... The end. Exakt. Ja, just det. Ruby fick inte vara med den här veckan. För att om det var så elaka för två veckor sedan så... Ja, hon är på avbytarbänken just nu. Hon fick vara med här nu. Vi har Mechagodzilla istället för den. Ja, precis. Mechagodzilla får alltid vara med. Mechagodzilla. För han har aldrig gjort en fluga för när. Nej. Han är ju liten. Det ser du. Han har en grej. Kan vrida på huvudet, tror jag. Jo, det går. Han är inte så bra på att gå. Böja på benen. Det kan han inte göra. Han kan böja på svansen. Upp och ner svans. Det är så jävla konstigt. Men det blir stabilt. Jag vet inte ens om han syns. Jag vet inte var kameran tar slut. Nej. Här är han i alla fall. Mechagodzilla. Ja, det är väl det om det kanske. Ja. Två veckor. Nästa gång. Är det mars då? Nej, det är på håret va? Det är på håret. Det kan... Vad är det för datum? Det är den 14, så det är väl troligtvis fortfarande... Nej, februari är ju kort. Just 28. Det är 28. Så... Är det den 28? Vågar vi? Matte. Ja. Matte, framtiden. Jag tror det är 25. Jo, men det är nog 28 nästa fredag. Hur blir det? Det blir säkert jättebra. Ja, det går jättebra. Vi försöker räkna 7 plus 7 och misslyckas. Så att då kan ni fundera på det här helgen.